sängen. Oh, alltid, jag kan inte ta på mig kläder i en minut ens. Det glitter, det gör någonting med mina organ. I think the fuck not. Jag har bott i smugglan hela mitt liv. Snälla Margareta, nu kan du inte skylla fler videor på att du har semesterhjärna. Vad händer? Och fötter? Låt mig döda plåstern. Jag måste sluta hänga på TikTok. Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag hörni så ska vi testa ett full face med smink under 100 kronor. Och det är ju en av mina absoluta favorittyper av videor att göra. Finns det någonting bättre än att betala sjukt lite för smink som sen är svinigt bra? Och de här videorna brukar innehålla både 1 och 3 och 5 och 12 och 26 både bra och dåliga produkter. Så att jag hoppas att ni är taggade, 'cause I am hella excited. En del har köpt på Dollarstore, en del har köpt på Normal, en del har köpt på Lyko. It is what it is. Men jag tänker att vi direkt hoppar in och gör ögonen. Okej, ögonskuggspaletten som vi ska testa idag är ytterligare en av de här. Jag har testat en av de här tidigare. Nej, jag har testat två såna här tidigare. Det här är från märket Profusion. Jag har köpt den här på Normal. Och det här är då deras, jag ska ta bort den här lilla klisterläppen. Oj, jag satt den. Ofta det satt en lapp över den, den såg inte ut som den gjorde det. Ah, skitsamma, never mind. Så här ser den alltså ut. Och den är lila och orange och jag tänkte att den matchade min, eller jag valde klänning utifrån den här alltså. Hella excited about it. Och så här ser den alltså ut, super super fin. Och de här är verkligen, nej men som jag sa, de är super super fina och jag har använt de andra jättemycket. Det finns också de här i bara typ i 5 glitter typ som också är jättebra. Har köpt på Normal. Men vi ska börja med en ögonskuggsbas. Och idag tänkte jag att vi skulle testa den här. Essence har gjort om sin, den heter Prime Like a Boss Eyeshadow Base. Och det här är, alltså det står att det är en universal shade. Men om jag förstod det så, som så, vi ska se här, så är den liksom genomskinlig. Den har liksom ingen. Åh, fy. Blä. Jag kan inte ta på mig kläder i en minut innan jag smutsar ner mig, standard. Jag tar bara en liten pensel här och jobbar ut den lite. Jag tog kanske lite mycket för att vara sån här typ. Men jag gillar ju att använda en färgglad ögonskuggs, eller en färgad, färgglad. Det är också kanske, nej men en färgad ögonskuggsbas. Och den här är då in the day. Jag ska bara ta bort lite också på andra sidan. Det blir lite väl mycket tror jag. Med det sagt så är det många som tycker om den här vet jag. Och den här kostar typ 30 spänn. Och jag tänker att vi gör ett ärligt försök. Om vi tycker att den här är nice, bu eller bä, så att säga. Men de har haft den tidigare, alltså den hette samma sak och så. Men, jag ska bara kolla så att den inte är för sticky. Jag tycker det är svårt att jobba med en ofärgad ögonskuggsbas. För att jag vill ju fortfarande ha ögonskuggsbasen överallt, förstår ni? Men, är det svårare det? Så ska jag ta lite, men den här är i alla fall svinbillig. Typ 35 spänn. Lyko, Coco Panda. Jag vet inte vilka medier som säljer Essence numera, det är lite fler än det har varit. Och ja, I'm very excited about it. Like a boss, eyeshadow base. Och jag tänker typ att förhoppningsvis är den här lite likformad om jag testat innan. Så jag kan avgöra. Vi får väl chansa lite, här är mitt hårspray som står mitt åt fenders. Men jag tänker att vi, jag tar en lite större fluffig pensel så här. Den här är från Hiccup. Det är avskaft, men jag tror att det här är 409. Den är i alla fall platt och fluffig, men den är ganska stor. Och jag tänker att vi börjar med den här. Vad ska vi göra för något idag då? Ska vi göra ett half cut crease kanske? Ska vi, jo men vi gör det tror jag. Okej, fin ögonskugga. Jag kan ju inte säga så mycket då, det förstår ni kanske, om ögonskuggsprimern. Vad ska jag säga? Ja, det undrar man ju. Jag plockar på den här. I ytterkant, väldigt fin lila alltså. Jesus. That's pretty. Jag tänker att jag gör ett half cut crease då. Så då tar jag liksom på spetsen utav penseln. Och lägger även hela vägen in. Och det är inte så noga vad som är på locket. För att där kommer jag ändå skära bort. Och eftersom jag inte har en färgad ögonskuggsbas idag, så kommer jag skära bort med concealern. Som ni snart får se. Men jag lägger den helt enkelt hela vägen in. Sjukt fin ögonskugga. Än så länge verkar ögonskuggsbasen jobba bra. Jag har aldrig ögonskugga utan ögonskuggsbas. Så att en bra ögonskuggsbas är liksom
A och O. Annars så sitter ju inga ögonskuggor. Spelar ingen roll hur fina och dyra de är. Inga ögonskuggor sitter. Någonsin. Och det är väldigt, väldigt stor skillnad tycker jag på en ögonskuggsbas. Eller en ögonskuggsbas och en primer till ansiktet. Alltså den klarar man ju sig ändå utan. Jag klarar mig inte utan en ögonskuggsbas och skippar hellre ögonskuggan. Vad tycker vi? Väldigt, väldigt lila i alla fall. I like that. Jag tar en... Det här är en Sigma E. Det är också bortskrapat eller? Shit. Men det här är i alla fall en av deras blending brushes. Jag tror att det här är E38. Och sen så bara blendar jag lite grann. Ska vi se då hur den här... Oj, vilken liten... Kolla vilken liten spegel! Vad ska jag göra med den här spegeln? Åh, herregud. Jag måste ha mer också. Det här är... Jag tror inte att jag gillar den här ögonskuggsbasen. För direkt så, fort du börjar blända, så slår den bort all typ av pigment. Aj, aj, aj. Aj. Jag bländar i alla fall den här lite när jag går in med färg nummer 2. I don't like this eyeshadow base. I'm sorry, Essence. Allt kan inte vara bra från ett och samma märke, alltså. Jag älskar Essence, men en del produktkategorier läkar dem, alltså. Nej. Skippa ögonskuggsbasen. Vi kan nog få det att funka fortfarande. Jag hoppar i, jag vet inte om jag vill ha... Jag tänker att jag vill ha lite av den här orange, men jag funderar på om jag ska lägga den på half-cut creaset sen. Jag får se. Jag tar i alla fall... Jag bara matchar mot min tröja så hela tiden. Jag tar i alla fall den här nu. Lila. Och här är jag lite mer pigmenterad. På, runt hela penseln. Slå sedan av. Wow! Vad mjuk den var. Och sen så bara börjar jag. Och jag trycker löst först. Längs hela kanten. Och sen liksom använder jag produkten som är på sidan. För att blända hela den lila. Jättefina ögonskuggor det här, alltså. Gärna liten spegel, alltså. Jag får ta min egen. That's pigmented. Kanske lite väl pigmented, kanske. Eller lite väl, det finns ingenting. Men jag kanske tog lite väl mycket. Vi får se. Jag bländar i alla fall in den här då. Över den lila skuggan. Hela vägen från inre delen till yttre delen. Och sen vill jag då se till... Jag får se ifall jag använder den här orangea delen. Men jag oavsett se till att den här är ordentligt bländad. Oavsett om jag går in med många fler färger eller inte. Det är bara en lila sotning, alltså. Det är definitionen utav bad bitch, tycker jag. Lila är också så jävla snygg på exakt alla. Alla hudtoner, alla hårfärger, alla... Så jäkla nice färg, lila alltså. Det finns så många varianter av lila, men den här typen av fuchsia lila 22 juli. Älskar. Okej, jag kan också säga det att jag ser väldigt, väldigt torr på mina ögonlock. Which I don't like. Så jag måste säga att jag gillar inte ögonskuggsbasen överhuvudtaget. Däremot så gillar jag verkligen ögonskuggspaletten. Jag ska använda bara, ni kan se mer sen. Alltså det är en concealer här som jag då aldrig har testat innan. Men jag tar ut lite på min hand. Vi ska testa det, vi pratar om den här mer när vi kommer till concealersteget. Men jag lägger ut lite på min hand. Och så ska vi se här om jag har en liten pencil. Det hade jag. Och sen så skär jag ut då ett half cut crease. Och vad är då ett half cut crease? Får jag alltid frågan om. Det är alltså när man skär ut från inre delen ungefär halvvägs ut. Alltså half cut, då halva då. Ut på locket. Och jag säger alltid, jag ska inte göra det här medan jag pratar. Och ändå så pratar jag varje gång. Så om ni tittar på mig ungefär hur jag gör då. Det är en liten concealer eller ögonskuggsbas eller vad du nu vill. En, två. Var tyst, Margareta. Jag kunde inte ens vara tyst i en sekund. Och sen då så fyller man i så här innan jag perfektar den. Jag vill se att det inte blir för mycket. Jag vill att det ska synas när jag öppnar ögonen. Men inte vansinnigt mycket. Så, och så ser jag till att då att den är helt rak och spikig. Och så gör jag då samma sak på den andra. Och varför gör man det här? Jo, men för att man tycker att det är snyggt. You don't have to do it, but I like it. Puff. Och sen tar jag bort lite också. Det här var en ganska vattnig och återfuktande concealer. Jag tror verkligen att jag kan gilla den här på ansiktet. Men frågan är om den är lite för oljig för det här. Vad heter det? Den här användningsområdet. Se till att den är rauk. Och något sån här jämn. Det behöver inte vara perfekt. Cause we ain't perfect, bitches. Sen tar jag bara en ren pensel. Vanligtvis brukar jag ta en tops och lite
Men jag har precis städat här, så jag har precis städat undan allting. Men jag tar liksom bort all överflödig produkt. Det gör ingenting att jag drar ut här ute. Jag lägger lite mer lilare sen. Men jag vill liksom inte ha ett tjockt lager med produkt, så jag drar liksom av lite på handen och så. Och så vill jag blända ut den lite grann här ute i kanten. Jag vill inte ha en så markant kant där, utan den markanta kanten vill jag ha upp till, eller vad man ska säga. Det första jag gör är att gå tillbaka lite grann på den mörkare lilan och se till att den liksom stannar kvar här ute i, alltså ibland, risken är att man liksom får bort lite för mycket av det lila här ute. Så jag duttar bara på lite liksom i den här bländning. Ja, ni förstår ju vad jag menar. Gör ni inte det? Ni förstår alltid mig. Ibland undrar jag om jag tjatar hål i ert huvud i onödan alltså. Sen tar jag en platt pensel. Och jag tror att jag tar, i alla fall tar lite av den här orangea längst in. Ni vet, lite som en bara, jag ska inte ha den så långt ut. Bara för att jag vill ha lite, ni vet, det här till klänningen nu då. När jag ändå är här, gud alltså, orange och lila är ljuvligt ihop alltså. Jag ser ju inte dritt, eller varför håller jag ögonskuggspaletten? Titta i spegeln istället med detta. Det är svårt att sminka sig själv med glasögon, så de är inte på. Men jag skulle behöva något litet mikroskop här av slag så jag kunde se mina små ögon och lock, hörni. Det är inte lätt när det är svårt. Så är det, vi kör lite orange i alla fall. Det här kommer bli dödligt, hörni. När jag drar av lite pigment på handen, när orange var förut sjukt pigmenterad. Sen tar jag också lite av det här skimret som heter Sprung. Det här var första paletten på länge som jag kommer använda alla skuggorna i en och samma palett. Och sen lägger jag den. Den var också fin. Den här penseln var dock lite styv för den här. Det är många skämt här nu på kort tid som kan bli väldigt snuskiga väldigt fort. Och är ni lite yngre så förstår ni kanske inte det. Och är ni lite äldre så kan ni kanske ha roligt åt det med mig. Eller? Gud vad fina skuggor. Och så ser det då lite galet ut, ni vet, mellan färgerna och så. Don't you guys worry. We'll fix it. Jag börjar bara med förra penseln igen. Det här är lite det här jag menar med när man använder lite mer färger. Gör något lite mer så. Att det är lite duttande från och till. But I kinda like it. I kinda do. So. Jag tar bara lite mindre pensel och bländar ihop de här två skuggorna då. Jag vill inte ha några hårda kanter. Det enda stället det ska vara en hård kant är liksom där cutcreaset är. Där det ska vara en hård kant, om man säger. Svårt att förklara det för er. Det där är som att säga, ja, det ska vara där det ska vara. Ställ det på sin plats. Man bara okej, rimligt. Men super susigt. Nu kommer jag ta sista steget då, är att ta lilla glittret. Och jag egentligen vill inte ha sådär mycket glitter, men nu är det som det är. Jag försöker att inte trycka så hårt, ser ni? Jag vill inte ha en så, oj, kolla. Och jag lägger det på det ljusa skimret och ut på det lila. Jag vill liksom inte ha, jag har ganska mycket på fingret, men jag trycker väldigt löst. Så att jag inte får så, Glitter, det gör någonting med mina organ, de inre, de kvinnliga. Oj, hade jag haft manliga organ så hade den gjort någonting med de manliga organen också, kan jag säga. Oj, mycket bra. Och sen ska jag då bara, jag tar bara en pensel för att hjälpa till och trycka glittret på plats, för jag vill inte att det ska ramla ner under dagen. Då är det bättre att det ramlar ner nu liksom. Ursäkta, jag är så jävla snygg nu. Ni kan ju bara argumentera med en vägg om ni inte tycker det. Jag bara in glittret lite grann. Mini lite. Argumentera med en vägg om ni inte tycker att den här looken är snygg. Alltså shit pommes. Shit pommes. Jag har den här paletten, alltså ser ni de här på normal köp dem. I mina ögon så tänkte jag, det var någon som sa till mig, för att jag gillar verkligen Nyx, ni vet, vita penna. Men den är, sitter inte så bra under dagen på mig, tycker jag. Eller rätt sagt, den sitter inte dåligt, men I think we can find better. Och då var det någon som rekommenderade den här för ett tag sedan. Det här är från märket Mio, alltså M-I-Y-O. Säljs på Lyko, så bland annat, den heter White Maniac då. Och det här är alltså en vit kajal helt enkelt. Och jag tänkte att jag skulle göra en liten, i min vattenlinje. Jag vet inte om
Ja, pigmenterad var den i alla fall. Jag gillar i regel att ha en vit kontrast när det är väldigt färgglatt. Och då gillar jag att göra det innan jag gör ögonskuggan under ögat. Så att om det pluttas ut lite längre ner, förstår ni? Alltså utanför, som den här, lite här så, så lägger jag ändå skugga på det sen. Wow, vad den var pigmenterad. Jättekrämig också. Den här var riktigt lovande. Tack för tipset, vem det nu var som skickade det. Jag brukar vara så duktig på att komma ihåg era namn, men på senaste så har min hjärna varit ett kaos eller kaos. Jag ser inte klok ut nu, såklart. Jag ska ju ha lite mer smink, om vi säger så, på ansiktet. Ja, det ska vi ha sen. Men nu ska jag också testa en mascara. När jag som sagt då ändå testar något från det här, så tänkte jag att vi testar en mascara också. Det här är Big Fat Lashes ifrån Mio också då. Samma som den här pennan. Och du vet att jag hade en eyeliner idag. Det här är eyeliner ifrån Essence, men jag tänker spara den, tror jag. För jag tror inte att jag vill ha en eyeliner till den här looken. Den blev så bra ändå. Det här tänkte jag i alla fall att vi skulle testa. Oh, den är riktig fet. Gud vad den luktar mycket. Kommer aldrig förstå mascaror som luktar mycket. Ska se vad som händer. Det här är i alla fall en ganska billig mascara. Jag tror kanske 89 eller något sånt. Kommer inte riktigt ihåg nu. Det är en liten sväng sen. De har legat här lite och väntat på den här videon. I semestertider och gud vet vad. Den hade fruktansvärt dålig separation. Alltså de är helt, de är bara i en och samma klump typ. Jag vet ärligt talat inte om den här gjorde så mycket alls faktiskt. Alltså den gör ju mina fransar svarta. Och det är väl det viktigaste jobbet kanske en mascara gör, men jag vill gärna ha lite mer. Lite mer böj, lite mer volym, lite, vad skulle den göra? Jag kommer ju som sagt inte ihåg, Big Fat Lashes. Get those Big Fat Hollywood Lashes, extra volume and a truly glamorous look. I think the fuck not, I'm sorry. Men det tror jag inte. Det här verkar vara ett ganska roligt märke dock, jag är lite sugen på att testa lite mer. De verkar ha mycket till bra priser. Men den här mascaran värdelös. Absolut, absolut inte. Inte för mina fransar i alla fall. Absolutely not. Jag tror att jag sätter på mig för fransar, jag hade inte tänkt göra det, men jag gör det ändå innan vi fortsätter med basen. Jag älskar ögonskuggan, jag gillar verkligen den vita pennan, det ska bli spännande att se om den sitter kvar. Du vet, från och med nu så tar det kanske typ en timme för mig till att fortsätta filma liksom. Och då tänker jag att om det vita fortfarande sitter stabilt i vattenlinjen under den tiden, då kommer den säkert att fortsätta och sitta stabilt under dagen. Herregud vilka fransar jag tog på mig. Jag kände för något lite så här starkare än vad jag använt på senaste, du vet. Jag kör ju mycket av de här, ni vet, typ Ardell Naked Lashes. Men jag tog ett par klassiker, ni vet, Demi Wispies ifrån Ardell. Nu känner jag mig som en, jag vet inte vad. De är så långa. Jag brukar inte ha så här långa fransar på mig längre. Shit, ja, they are what they are. Nu så ni, ska vi fortsätta med ansiktet. Och I'm excited about it. Låt oss hoppa in. Jag tror att jag måste plocka bort de här små. Jag har nog lite hornola här. Ska ni se. Det var någon, jag tittade på en TikTok idag. Där de mobbade någon som pratade småländska. Så nu vill jag börja prata småländska bara för att irritera folk. Och för er som tänker då, det kan du göra. Jag har bott i Småland hela mitt liv. Okej, det där var en dålig skåning typ. Ni fattar, jag är inte så duktig på dialekter. Men lite kamaritiska kan man ju prata. Det kan man ju verkligen. Nu ska vi se. Ska jag göra något med mitt liv? Jo, vi ska lägga foundation. Men först så ska vi ha en primer. Och det här är också ifrån Essence. Och det här är en ny formulering av en gammal goding. Det här är Hydra Hero Primer. 48 timmars hydrating. Med hyaluronic acid och cucumber extract. Ifrån Essence. Och den gamla, den här var inte så bra. Jag kan säga direkt att de har verkligen formulerat om den. För den gamla brukade vara mycket. Den här är, ser ni in i? Oj vad tunn jag. Den gamla varianten. Gud vad den luktar mycket. Om ni känns det mot doft så är den här inte för dig. Och den är jättetunn och härlig och skön. Härligt, jag var lite extra torr idag också. Så jag behövde lite jashly jushy. Superhärlig. Mm.
Jo, skön. Nej, men den gamla var väldigt så här, ni vet, silikonig, klibbig på ett dåligt sätt, inte som typ så här Hydra Gripper eller något, vet, som suger åt sig så mycket, utan det var bara klumpigt och globbigt och gud vet vad. Den här var ju härlig, återfuktande, doftar ganska mycket, lätt i konsistensen, svårt att säga om den gör någonting idag, men jag gillar konsistensen. Och jag kan verkligen tänka mig att om man gillar en tunnare primer som inte liksom är så oljig eller fet, då tror jag att man killar den här. Som ni ser här får jag nästan ingen lyster av den, men jag känner verkligen att den bara, ja, I like that, we'll see. Vi har idag lite kroppsprodukter. Nej, kroppsprodukter har vi inte. Snälla Margareta, nu kan du inte skylla fler videor på att du har semesterhjärna. Kan jag skylla nu då på att jag har adventskalenderhjärna? För nu är det ju fullt sving här liksom. We'll see. Hur som helst så ska vi testa en foundation, eller snarare en skin tint. Och nu är jag lite rädd för att jag beställde den här precis i början av sommaren. Och jag är lite rädd att den är lite för ljus, men jag får väl helt enkelt bronsa upp och sånt lite mer kända. Det här är i alla fall från syskonmärket till Essence. Essence är Catrice, som är ett av mina absoluta favoritmärken. Svinbra, och det här är deras Nude Drop Tinted Serum Foundation. Och den här är hella ljus, kan jag säga. Det kommer nog vara, ni kommer bara, vad har du på dig? Vilken färg det är, det vet jag inte. För att den lappen är borta, den kan ha försvunnit i min låda. Den kom inte i en kartong, utan den kom så här. Oj vad ljus. Lord have mercy. Tur att det här är en skin tint och ska vara något, ni vet, lite lättare täckande. Gud, kommer se ut som ett spöke med den här. Aj aj aj. Oj. Den har jättemycket täckning. Vad händer? Och fötter. Jag kom på att jag skulle gå och blöta en svamp. Jag har en ny svamp härifrån. Nej men gud. Den här kan inte jag ha på mig. Ah, ja. Jag bronsar upp sen. Den här är jätteljus. Lord, have mercy. Nej, jag kan inte ha den här på mig. Den är alldeles för ljus. Jag kan inte rädda det här. Jag vill bara, okej. Jag smörjer in den och sen tar jag bort den sen då. Och jag lägger om primern och så ut det. Jag vill bara se hur finishen och så är. Natasha, när hon redigerar den här nu, så kommer hon, kom hon sitta där hemma och bara, vad i helvete har Margareta på sig? Ja, det undrar Margareta också. Nej, jag kan inte. Jag kan inte ens, jag kan inte. Jag mår dåligt nu. Jag måste ta bort det här. Micellärvatten till the rescue. I'm scared. Jag ska gå och se om jag har någon annan foundation. Annars kanske jag har en av de billigare som jag har en lite mer åsikt på. Det här går inte för sig. Jag lägger en ny primer. Innan jag springer och hämtar en annan parfym, eller en annan foundation, så ska jag säga det också, att jag har också den här då. Det här är Fresh Face Beauty Sponge från Barry M. Och varför jag tyckte att den här var extra kul att ta med, jag har lite andra nyheter från Barry M, jag tänker att jag ska ta dem i en video snart. Men jag kunde inte låta bli den här, för den här är biodegradable. Det betyder alltså att den är, jag vet inte om man ska säga bra för miljön, för all konsumtion är väl inte bra för miljön, förstår ni? Men den är vad mjuk och skön den är. Men den går alltså, den är kompost, alltså den går att lägga i komposten, förstår ni? Och det tycker jag låter jävligt nice. Det står då, we love makeup but we love our planet more, ändå gulligt. This sponge is biodegradable, so when it's time to replace, simply put in your home composting bin. Och den är jättemjuk och härlig, jag gillar formen också. Jag ska gå och blöta den medan jag värmer, eller väljer en ny foundation. Okej, jag hade ingenting så billigt som den här videon innefattar. Det var ju tråkigt, jag hade redan testat den här. Men den här kommer vara för ljus för mig även, ni vet, när jag är som allra ljusast. Men jag tar en annan produkt som inte, den, jag tycker fortfarande att den går i budget liksom spektrat, men är absolut inte så här billigt. Men jag tar alltid ett tillfälle numera att testa, prata om det här. Det här är från Idun Minerals och det är deras Moisturizing Mineral Skin Tint. Jag har den ungefär i en gamla stan. Och den här är så, ni ser vilken skillnad det var på den foundation jag valde nyss. Och den här som är min färg. Det här är typ en av de bästa skin tinten som jag någonsin har testat, ärligt talat. Den är så himla bra. Och nu är den här faktiskt, ärligt talat, nästan lite mörk. För att sommaren har kommit, sommaren har gått. Men jag ser fram emot att testa den här svampen. Ja, den är verkligen mjuk och så.
Ja, superhärlig och mjuk svamp. Suger upp ganska mycket produkt dock. Jag älskar inte det. Det är inte en dealbreaker för mig så länge den gör sitt jobb. Men man vill ju helst inte att använda en 400 kronors foundation och sen bara, åh, hälften är svampens. Man bara, nej tack. Gud, jag måste verkligen köpa en ny sån här skin tint färg. Det här är alltså light-varianten, gamla stan. Den här är så fin. Jag har använt den här vansinnigt mycket på senaste, eller inte på senaste ens. Det är rätt länge nu. Den är jättefin. Jag gillar Idun Minerals och tycker verkligen att de har steppat upp. Vill ni ha ett fullface Idun Minerals så tänker jag göra det också. Jag har några andra fullface videor redo här. Som jag tänkte jag skulle spela in, som kommer eller redan finns på kanalen eller whatever. Men jag skulle gärna göra en full face Idun Minerals om ni vill se det alltså. Så är det. Men jag vet ju redan att jag älskar den här. Jag bara tog tillfället i akt när jag ändå inte hade någon. Och den här svampen, nice. Jag ska fortsätta testa den här lite nu. Concealern då som jag använde förut till cut-creaset är också ifrån Catrice. Och det här är deras Cover Care Sensitive Concealer. Och de har släppt en hel sån här serie som är för känslig hud. De är oparfumerade. De har tagit bort så mycket allergener, färgämnen och så vidare som man bara kan. Och jag såg flera stycken TikToks. Det här är ett litet tag sedan nu, för de har funnits en liten stund. Åh, vad fin. Gud vad fin. Nej, men att de har fått ett jättefint betyg utav människor som är väldigt, väldigt känsliga eller haft problem att hitta någonting som passar om man är väldigt doftkänslig och så. Och den här är jättefin. Ändå hög täckning. Jag trodde att den skulle ha lägre täckning än den hade. Gud, jag gillar verkligen den här svampen. Ser ni vad lätt den bländar ut den här concealern? Nu ska vi se här. Behöver inte gå upp riktigt hela vägen. Jag skulle lägga ögonskugga där under sen, men jättefin färg. Och jag gillar ju inte heller att använda en alldeles för ljus concealer. Den här var jättebra, den är typ en halv nyans till en nyans kanske ljusare än vad min bas är. Nu ser min bas flawless ut, I love it. So pretty. Älskar. Den här var jättefin, så här ser den alltså ut då. Det står också att det är 16 hour wear. Kom igen nu, fokusin, kom igen boobies. 16 timmar wear. Fragrance V, sensitive concealer. Det står också att den är waterproof. Wow. Jag funderar på att göra ett vattenfast test här någon gång i höst i poolen. Du vet, göra ett fullfest vattenfast smink och sen gå bada i 3 timmar och se om sminket håller. I'm quite excited about it, to be fair. Ju mer jag tänker på den här lilla svampen alltså, desto mer gillar den. Den är jättemjuk och härlig, så squishy squishy. Och den är illa formen också. I like this, very good job. Nu har vi några produkter från Dollarstore och I'm very excited about it. Det här är Body Collection England, deras Velvet Touch Loose Translucent Finishing Powder. Lord stick, bougie. Tänk att något kan se så billigt ut och ändå så bougie på samma sätt. I love that for us. Gud, nu är jag så törstig, jag behöver. I need to rehydrate. Okej, den har ingen flärp den här. Herregud, jag tror jag gör så här istället. Jag hugg... Jag har fått bort plastpluppen, men det var ett sånt. Det är ytterligare ett lager till av hål. Istället för att ta bort hela så tror jag att jag slår lite hål i den här bara med en liten pincett. Puff. Okej, och sen slår jag ut lite i locket. Det här var också någon som rekommenderade att det var bra, det här pudret alltså. Jag är alltid tveksam. Nu har jag inga puderpuffar här nere, för jag bar upp alla igår, för jag tvättade dem. Så jag tar en liten pensel ändå. Och sätter min pensel. Det har man ju gjort för. Jag börjar lite här, jag känner... Du vet, nu när hösten kommer, då vill jag inte se riktigt lika... inte riktigt lika glansig ut. Inga krämprodukter med, va? Nej. Nu har vi pudor. Inte så dumt, eller?
Jag sätter ju mitt ansikte ganska lite, hörni. För att jag är ju så torr. Jag kan inte... Jag har lite till med. Vad tycker vi? Jag blir distraherad av min telefon här. Jag ska... När ni ser den här videon så är jag kanske i Stockholm. Jag kanske är i Finland. Jag är i alla fall iväg på jobb, tror jag. Eller så ska jag åka på jobb. Och nu så var det en av mina vänner som jag ska äta middag med som skrev. Och jag blev distraherad. Så är det bara det. Det här budet var faktiskt fint. Jag förstår vad ni menar. Och det här är 21 jävla gram, eller? För typ, jag vet inte, 50 spänn. Jag ser matt ut utan att vara dundermatt. Och det ser ut att ha satt saker fint. I think I really like that. I really think I do like that. Jag ska göra under ögonen bara. Det jag kommer lägga är att jag lägger lite av den här lila och lite av den här ljusare lila under ögat bara. That's it. Och sen gör vi klart bronzer och läpp och... Ni vet. Hela maskineriet. Ni skulle ha hört hunden nyss. Jag tror att han ligger där borta och sover precis under mitt skrivbord. Och ett svärd lät som att han var i en fight. Jag bara, gud vad händer? Han drömde bara. Han är så gullig. Okej, jag har en bronzer. Eller en bronzer-ish. Den är lite röd i sig, så jag tror att den kommer vara fint som typ en lite blush bronzerit. Och en highlighter också ifrån Body Collection. Och de heter Body Collection Baked Bronzer. Och Body Collection Soufflé Highlighter. Och I'm excited about it. Kan vi väl säga att jag är. Jag tar samma pensel som förut. Någonting inom mig säger att jag har testat den här förut, men jag sökte och sökte och sökte på kanalen. Åh, jävlar vad mycket glans. Och kunde inte för livet hitta något där jag har testat den. Så att jag hoppas att inte att den har varit med i någon video innan. Men jag känner inte igen den här. Det här är en full on high bronzer alltså. Jag kan inte ta för mycket pannan, då kommer jag se dunder bronsig ut. Alltså på ett inte så bra sätt. Okej, jag gillar inte den här. Den här kan jag använda som en... Använda den här som ett rouge i så fall. Eller typ såhär som en lysterprodukt på kinden. Jag bländar ut den med svampen som alltid, men lite mer intensivt än vanligt. Kolla. Lord have mercy. Nej. Highlighten då. Jag behöver inte mer highlighter, men jag vill ju testa den här såklart. Låt mig döda plåsten. Jag tar en ganska liten pensel, alltså en ögonskuggspensel. Vilken konstig, det är en sån här, ni vet. Putty. Jag gillar inte det så mycket. Det är en sån här som ser ut som att det är champagne i förpackningen. Och så är den jättemörk på ansiktet. Nej, jag ska ta lite på svampen. Nej, ni! Jag tänkte ändå, jag fick upp mycket förhoppningar nu på The Collection. Bara för att pudret var fint. Alltså det är inte fult eller? Eller är det, är jag bara delusional? Är jag delulu? Hela glittrigt kan ni säga i alla fall. Ja, it is what it is liksom. Men jag måste sluta hänga på TikTok så mycket hörni. Allt är bara, hela mitt huvud är bara en ADHD-blandning utav olika TikTok-ljud. Av alla dess slag. Herregud, okej, vi har det sista i alla fall. De här har legat alldeles för länge i min låda och väntat. Och jag tänkte så här: jo men jag vill inte bara testa och göra en video av dem. Men de här ser så jävla fina ut. Det här är Hydrating Lip Tints ifrån Essence. Och de finns i 4 färger. Jag köpte alla 4 när de här släpptes sedan de legat. Och jag tänker välja en ganska kall färg. Jag tror att den här kommer passa bra. Fast den här kanske, någon av de här tror jag. Det här är Pink och Fabulous. Och det här är Mavulous. Jag tror att jag ska ta Mavulous. Vad ska vi se. Gud vad tunn i konsistensen. Jag trodde att det skulle vara lite mer som en läppolja typ, förstår ni? Men verkligen som en stain. Luktar och smakar ner sådär. Väldigt sött cupcake-igt. Ja.
Det stod ju att det var en stain. Jag vet inte varför jag hade fått för mig det. Nej, lip tint, ja. Sjukt lätt konsistens. Alltså, det är som vatten. Känns ingenting typ. Jag tror att den här kommer torka ner lite. Känns också återfukt i alla fall hittills. Ja. Jag är lite chockad över att den är så tunn. Jag vet inte varför jag fått för mig att den skulle vara mer läppoljig. Och den här färgen var ju väldigt fin till det här, eller? Jag funderar på, ska jag bara för sakens skull, det här är Pink och Fabulous. Ska bara se. Åh, lite Dimension. Liten ombreläpp så här på vilken dag du nu är när du ser den här. Wow! Okej, superfina. De där kommer ju också testa, ska jag säga. De andra två färgerna heter Coral Colada och Chili och Chill. Ja, chili och chill, det är det sötaste jag har hört hela mitt liv. Den du, tänkte den här. Okej. Det är svara, det är svara, det är super du, du, du. Super, super fin. Var det allt jag skulle testa eller? Jag tror det. Låt mig släppa ut håret igen. Så sammanfattar vi. Okej, det är verkligen högt och lågt idag. Det här är the star of the show tycker jag. Ögonskuggspaletten, jag är inte heller chockad över det. Jag har sagt det förut i tidigare video, också sagt det i en TikTok vet jag. Får ni tag i de här, köp de här är superfina. Kolla bara på min öga. Dagens chock är den här vita kajalen. Jag har alltså inte rört den sedan jag applicerade den. Och den är fortfarande, det är över en timme sedan. Det är en timme och kanske 10 minuter sedan. Och den sitter än så länge, trots att jag har pratat och sprungit här och hållit på vad jag gjort. Så sitter den perfekt den vita, så den är jag imponerad över. Pudret är också svinfint och jag tror också att primer kan bli lovande. Oh, och concealern och läpppennan. Det hörni var riktiga vinnare. De som är alltså jag kan inte testa den här riktigt för att den var så himla ljus. Det är ju inte produktens fel. Highlighten och bronsen blablabla. Skiter de för fan. Ögonskuggsbasen skiter den också. Resten mycket bra. Jag hoppas att ni har gillat den här lilla trudelutten med Maggisen. Och så önskar jag er en fantastisk kväll. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.